Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! One more time. And then you let me know. Please, I says to do. Baby, if you're feeling good. Baby, if you're feeling high. You know your man is working hard. These guys are dudes. Välkommen till Let Me Know-podden. Podden för oss Kiss-intresserade som vill ha ett lättsamt samtal om Kiss. Och idag så är vi på lokal, på riktigt. Vi är på Södermalm, vi är på Skånegatan, på en klubb som heter Studentlag. Och där, kära damer och herrar, här är det trångt. Det är knappt så du kan ta dig in varken med glidmedel eller våld. Det är fruktansvärt trångt, måste jag säga. Vi hade tur, jag och Marco, att vi kom in överhuvudtaget. Så att Marco, kan inte du ta en svepning för att visa liksom hur det ser ut i lokalerna? Och klockan är inte ens 19 när det ska börja. Och vi har redan nu några Kiss-profiler här. För de som är väldigt observanta känner igen flera personer. Roger Nilsson till exempel. Och sen så har vi lite längre bort en herre som är väldigt välkänd för att både tycka om vin, Kiss och antikviteter. Han sitter just nu och tar sig en riktig stänkare. Ja. Och om en liten stund så kommer herrarna Glickman och Marks och börjar köra en riktig rökar-Kiss-kväll. Både visuellt och audio. Och sen har vi ett scoop också, Marco. Ta nu och zooma in den här fantastiska biljetten. Där, kära tittare och lyssnare. Där får ni reda på det först utav alla. Stockholm Rock City i december 2025. Och det är redan nu dags att boka datumet. För där kommer det också bli åkat av. Det tror jag nästan att arrangörerna vågar att garantera. Ytterligare några minuter har gått och vi har hittat en av arrangörerna som vi väl känner igen från en del andra Kiss-evenemang. Petter. Ja, välkommen. Ja, välkommen. Ska du säga till mig? För vi är ju på din pub nu, eller eran bar. Precis, jag är glad att ni kom hit. Det är skitkul alltså. Det här kommer bli en grym kväll. Vi har 5-6 timmar enbart Kiss framför oss. Vi har en tjock-tv här. Kommer spela enbart Kiss hela kvällen. Redan mycket vänner i lokalen. Ja. Det kommer bara accelerera. Ja. Är det här dina vänner eller är det våra vänner? För det är nog, majoriteten är nog våra vänner. Så kanske så småningom kommer spädas ut till liksom mina vänner möjligen. När folk liksom tröttnar. Ja. Men tror du att det kommer in några flera? För det är ju trångt som fan. Nu är klockan 10 minuter innan vi skulle börja egentligen. Det börjar bli fullt här. Men det kommer nog komma och gå lite sådär. Så det kommer kännas bra som 17 alltså. Så vilken blir din roll och vilken blir Josefs roll som är där borta och gömmer sig? Det blir nog som vanligt. Jag har jättehöga ambitioner från början. Kör stenhårt, är med. Sen tröttnar jag lite och då tar Josef över och löser allting. Ja. Så energi här, Josef löser det mesta. Ja. Det finns en intressant sak som vi pratade om redan i den podden när de här herrarna blev intervjuade. Och det är, jag tror att det är Josefs intresse för tyska Kiss-vinyler. Ja. Och nu idag så finns det ju bevis. Ja, alltså han tar ju bara med sig den tyska loggan då. Han är ju en av de få som tycker att det här borde varit originalloggan så att säga. Till skillnad från... Den här är ju då liksom fel logga enligt Josef då. Och det här är rätt logga. Han är speciell sådär. Men, och sen bakom dig, Petter,
så har du lite skivor. Jag vet inte. Här har vi kommer lira allt på originalvinyl så att säga hela kvällen. Också obs, originalskick. Vi är inga samlare utan vissa av de här skivorna är ju spelade 10 miljoner gånger. Så det kommer kanske låta skit. Men det är lite idén med kvällen att det ska liksom vara som att man sitter hemma i vardagsrummet och lyssnar på sina egna plattor. Inte en nyutgåva som man har köpt för massa 100-lappar utan 10 kronors backen som vi pratade om i podden. Den är här. Det här är liksom, det höjer ju eller vad ska man säga, det höjer liksom förväntningarna ännu mer. Ja, precis. Vissa av de här kommer nog hoppa liksom. Jag har inte tänkt på det för länge men ja, det kan nog bli hack i skivan och sånt. Ja. Och sen så, ja, du ser, det är god stämning i lokalen redan. Jag ser en Peter Criss-tröja där borta. Ja. Och sen är det som sagt, det är jättetrångt. Ja, men det är liksom grejen va. Det här är som en divebar ska vara. Man trycker sig in, köper en bärs och så är det bra musik. Ja. Det är liksom inte sittplats och lyssna. Så vi brukar göra ganska ordentliga grejer i vanliga fall ju. Med biosittning och lugn och ro och på eftermiddagen och sånt. Ja. Här ska det vara tvärtom. Det ska vara som att vi lirar Kiss, som att Kiss är det hetaste bandet i världen 1979 liksom. Wow. 77, 76, ja du vet. 75 kanske. 75, någon sån där. Det ska bara vara liksom som folk är här för att höra bra musik. Jag tror det är bra. Ja, vi håller ögonen under kvällens gång. Det kommer bli mera. Det kommer bli riktigt, riktigt bra. Vi kan återkomma till Josefs logga senare då. Men inte hur mycket mer bara. You can take her, she'll remove your medication. Get the firehouse, 'cause she sets my soul afire. Get the firehouse, and the flames keep getting higher. Alla kända Kiss-fans bara rasar in här en efter en. Det här är en väldigt känd utav våra fantastiska experter eller expertgäster. Roger Nilsson. Tja. Vad har du för förväntningar för den här kvällen? Ja, egentligen inte jättemycket, men det här är ju de tillställningar vi får ta nu när inte Kiss lirar längre. Då får vi träffas här istället. Ja, men trevligt. Ja, men det är som Petter säger, att det här är ju trångt, mysigt, hjärtligt. Ja, det hade ju kunnat varit 100 kvadratmeter större. Ja, men då får du inte den här känslan av att det är trångt. Nej, för sig. Men ja, det blir nog jättebra det här, tror jag. Ja. Så att, men du stannar till klockan 1 i natt, eller? Ja, det vet jag inte, men... För det är 5 timmar framåt med Kiss. Ja, ståplats. Ja. Och det är så på konserterna. Ja. Först får du vänta innan, sen är det konsert och så får du vänta för att gå ut. Det är ungefär samma sak. Det är samma sak, det är det. Kiss-fansen och framförallt de som vi känner igen, de dyker upp en efter en här. Och den här mannen känner vi igen från sist som Let Me Know var ute och vimlade. Ja. Mannen som gör allt. Kiss-fan, vinintresserad och intresserad av arkitektur och arkeologi. Ja, nej, men då har man fångat in det ganska bra. Ja. Vad har du för förväntningar för ikväll, mer än att dricka öl? Men väldigt mycket bra musik. Det är så sällan man lyssnar på Kiss, så att det är skönt att få göra det. Ja. Nej, men det är lite kul låtar, kul sällskap. En trevlig kväll helt enkelt. Ja. Vad känner du inför att det är väldigt intimt här? Intimt, bokstavligen. Alltså, så tycker jag en bar ska vara. Det är där man stöter ihop med människor, man ser folk. En del känner man igen, en del känner man inte igen. Ja. Om man har möjligheterna att... Det är lättare om man säger att man gillar Kiss och så ser man ett sammanhang någonstans. Så att...
Nej, jag tror det är bara bra. Ja. Och Petter säger att det kommer bli hetare. Så Petter är en utav arrangörerna. Han säger att det kommer bli hetare och hetare. Ja, men det kommer det säkert bli. Både om man tar värmen och kanske musiken också. Så att hotter than hell. Absolut. Har du något mer som du tänker på så bra Kiss? Är det något du saknar? Något du vill göra? Men det finns väl alltid saker man vill göra. Nu kan man säga se dem live igen kan man ju inte göra. Så den har ju försvunnit bort. Men det finns ju den här Rainbow-spelningen med 71 som man gärna skulle vilja höra. Som aldrig verkar dyka upp. Men det finns väl alltid någonting så att säga. Ibland hittar man det på att man hör det i någon podd. Ibland ser man någonting på när man läser någon bok eller något liknande och känner det där vill jag ha tag i, det där vill jag få grepp om. Ja. Och det kan jag förstå av många skäl. Ja, det. Så att, men tack så här långt i alla fall. Tack så jättemycket. Kiss-fansen kommer och de stannar. Har ni sett det här? Har ni sett en sån läcker väst förut? Den här är handmålad, airbrushad. Den är liksom bara ett hantverk i sig själv. Och den finns på en rejäl herre som heter Anders. Och vi ska ta och vända på Anders och höra om den här. Och vi är fortfarande kvar på den stora Kiss-festen på Södermalm. Och den här fantastiska västen, den bärs av en lång stilig herre som heter Anders. Berätta, var kommer den här ifrån och varför är den så fantastisk? Varför är den så fantastisk? Det är så fantastiskt för att det är Kiss. Ja. Och det har mitt motiv som jag ville ha ifrån första albumet. Ja. Alltså de sminkningarna. Ja. Och så såg jag den på Tradera 2010. Och någon sålde den alltså. Och då exakt på Tradera. Och så var det uppenbarligen bara jag som såg den. Så jag fick den till utgångspriset. Wow. Alltså, så det var ju liksom, jag hade tur. Vilket kap alltså. Ja, det är skitkap. Ja. Det är snyggt. Men den har du på dig alltså på varenda gång du har tillfälle i Kiss-kretsar. Ja. Det är fantastiskt. Jag hade den när jag var på Kiss sista konsert i Sverige. Ja. Dalhalla. Du var med dit upp? Yes. Schysst. Och där hade jag faktiskt en så kallad soundcheck-plåt. Okej. Så du fick... och jag pratade också. Wow. Du fick ställa frågor. Som andra eller tredje man. Ja. Vad ställde du för fråga och vad fick du för svar? Och då... jag var ju förberedd på vad jag ville säga. Ja. Och jag ville bara tacka för all glädje och det är du det. som de hade gett mig. Ja. Så jag sa bara så här: I wanna thank you for all joy and happiness you have given me. Ja. Och innan jag hann fortsätta och önska låt så avbryter Paul Stanley, min ultimata husgud mig och han säger: Stop Anders, you have give us just the same. Det var stort alltså. Ja. Det var fantastiskt. Ja. Och sen konserten var ju fantastisk. Ja. Jo,
Många av oss var där. Ja. Och sen är det så att under den här fantastiska västen så finns den här t-shirten. Och jag menar, har ni sett maken? Det här är fina grejer. Berätta lite om hur har du fått tag på den här? För du har inte gjort den själv. Nej, den här hittade jag, om jag kommer ihåg rätt, så var det i en affär på Kungsgatan I Stockholm? Eller på alltså. Drottninggatan i Stockholm. Jag kommer inte ihåg vad den hette. Den finns inte längre. Nej. Och det var lite kul för då jag pratade med han som hade affären. Ja. Och han var också Kiss-nörd. Wow. Så han sa, jag har fått in jättemycket, jag ska visa dig grejer. Ja. Och då var det bland annat den här. Ja, den är ju bara så fin. Och vad jag vet så finns den normalt bara i damstorlekar. Det är märkligt. Men den här fanns I rätt han storlek. hade en large. Ja. Så då det är ju alltså, det här det ska vara. Ja. Hur länge sedan är det du Det är köpte Kiss den? 70-tal. Jag tror åtminstone inte 20 år sedan, men 15 alla gånger. Ja. Minst. Där. För den är så oerhört välbehållen också. Ja, tackar. Ja, men den har faktiskt tyvärr tappat några. Det är ingenting vi ser här i pubmörkret, det kan jag säga. Nej. Men tack Anders för den fina tröjan och den fantastiska ja. Kissfesten går vidare. Fan efter fan efter fan kommer in i denna trånga pub på Skånegatan. Och vi har träffat ett Angel-fan och ett Kiss-fan, allt i ett. Absolut. Vad heter du? Glenn heter jag. Hej Glenn. Tjena. Du hade en spännande historia om att du var med och såg Kiss 1980. Men inte som alla andra i Stockholm, utan du åkte utomlands för att få se Kiss. Ja, på den tiden bodde jag nere i Malmö. Och och när jag var på väg dit så skeppades vi över med båt. Det var ju Sundsbåtar då. Ja, på den tiden. Så att bron fanns ju inte. Så att vi skeppades över i en buss och åkte till Brönnbyhallen. Det var alltså inga mammor och pappor som... Inga mammor och pappor, bara Kiss-fans på bussen. Och det var mitt första gig överhuvudtaget när det gäller hårdrock. Ja. Så var det mitt första stora gig. Och jag var ju i... Hur gammal var du då? Ja, herregud, hur gammal var 1980? Precis sådär. Precis sådär. 17, 18, 19, någonstans där, jag vet inte. Du är äldre än vad du ser ut, man. Ja. Det är bra. Välbehållen. Ja. Men vad hände där inne? Du kom in i Brönnbyhallen till... Ja, det var så roligt förstår du, för att det var mitt första gig utomlands, som man säger då. Ja. Och sen danska kan jag ju. Ja. Men jag visste inte riktigt var min plats var jag visste jag hade paket. Ja. Jag visste inte var. Så jag frågade en av dem som jobbar där då, var är min plats? Men jag sa det på engelska. Ja. Where is my seat liksom. Ja. Och den här danska killen han pekar och visar där och bla bla bla. Ja. Och när jag sa tack på svenska och pratade mera svenska med honom, då blev han förbannad på mig för jag hade pratat engelska med honom. Det var ju så på den tiden. Så det började ju där. Och jag hittade min plats, fantastiskt. Ja. Var hamnar du någonstans? Det är parkett eller? Parkett då, rad 5 ungefär. Ja. För i Danmark så fanns det sittplatser till skillnad från Sverige. För Ja, det var sittplatser. Och vi stod ju på liksom, stolarna långt innan showen började. Så stod vi på stolarna. Och jag kommer ihåg att 2 steg bakom, eller precis bakom mig, då var det ungefär
stycken Hells Angels som stod där. Som ville se på Kiss? Som skulle se på Kiss. Det är häftigt. Ja, på sätt och vis. Men de tyckte inte om att folk skulle gå förbi dem till sina platser. De slog faktiskt ner folk. Så jag var ju livrädd. Ung kille första gången utomlands. Eller jag köpte ett gig. De slog ner folk så jag stod ju som ett ljus. Jag vågade inte röra mig. Den här historien har jag inte hört än. Nej. Hells Angels slår ner Kiss-fans. Ja, för de ville inte att folk skulle gå förbi dem. Det var deras ställen. Ja, de kanske hade lite fel om dem. Ja, det är exakt. Men gigget började och jag var ju kund i hemden. Ja. Alla klassiska låtar som de spelade då. Och jag är die-hard Ace Frehley-fan utav Kiss. Se där. Så jag blev salig att både se honom och höra hans gitarrsolon. Ja. Men jag har ett minne från honom faktiskt. Just därför. Ja, och det är ju... Vilken sida hamnar du på till slut? Jag handlar ju på Ace sida blir det ja. Vilket är lågt. Och hur gick det med de här Hells Angels-dissarna då? Blev de utburna eller? Nej, de fick vara kvar. Det var ingen som vågade göra någonting. De var kvar hela gigget. Läskigt? Ja, det var läskigt faktiskt. Men jag försökte fokusera på vad som hände på scenen. Jag vågade inte titta bakåt. Nej, jag förstår. Men och jag hade lånat mammas Instamatic-kamera. Du vet, en gammal grej som pixeln som snurrar. Med X-kuber och blixtar på. Ja, precis. Ja. Lärde vi oss någonting då? Jag fick ungefär, jag tog jättemånga bilder. Jag fick 2 bilder på Iron Maiden som var förband. Ja. Fick jag 2 schyssta bilder på dem. Sen av alla de Kiss-bilder jag tog så tror jag 2 var bra. Också 2-3. Och en utav dem var på Ace. Så jag var ju glad att en bild blev på Ace. Nej, det var ju knepigt på den här tiden att ta bilder. Och speciellt sådana som du och jag som hade en Instamatic och tänkte att nu fotograferar vi. Och det är inte förrän efteråt som man kom på att Nej. Jag önskar vi hade mobiler på den tiden. Men med minnet jag fick från Ace som jag tog med mig hem som en i Betedad består. Det var att han spräckte tumhinnan lite grann på mitt ena öra. Ja, det är ju ett minne. När han körde sitt solo. För jag hörde det där kloppet i liksom örat att oj, nu händer någonting. Så träffa honom någon gång så ska jag säga det till honom. Jag har ett minne av det. Tack för minnet liksom. Ja, liksom så. Du nämnde någonting också att du var Angel-fantast. Ja visst, du vet Kiss var det svarta och sådär. Och när Angel kom och man fick se de här vita kläderna och de var verkligen opposites Kiss. Så, och sen fick jag ju veta att de låg på samma skivbolag. Jag förstod då Gene Simmons var ju inblandad i hur de kom till. Sådär. Och då var jag tvungen att börja lyssna på dem också. Ja. Och gillade vad jag hörde. Ja. Så det var bara att köpa alla plattor som jag inte hade och de som kom sen då. Alla 5 och live-skivan sen. Precis, och sen har jag fortsatt och att på den tiden så köpte jag inte liksom vinyler. Det var kassettband jag köpte då av någon anledning. Ja, men man tyckte att det var ju bäst. Ja, det var ju antingen eller. Men sen nu då på senare tid så har jag köpt alla vinyler som har återutgivits utav Angel då. Ja. Så man, för det måste man ju ha i sin samling. Ja, det är fantastiskt. För att som sagt, vi kanske inte är så många som är så här inbitna, men vi finns. Ja, absolut. Du är en, jag är en. Och jag har en arbetskollega, för när jag sa att jag gillar Angel så då blev han lite han blev riktigt tagen utav det. Ja. Vi är ju få, tyvärr. Ni hör alltså att Angel-fantasterna, de finns överallt. Och i många Kiss-fantaster med.
Ja, och sen då när Kiss kom 96 och gjorde sin reunion och man fick se originalet, då var vi som crazy. Jag köpte svarta biljetter då, för jag fick inte tag på det på första gigget. Ja. Då var jag tvungen att köpa svart. Ja, och på den tiden gav jag 3000 spänn för en svart biljett. Jävligt mycket. Det är ganska mycket. Och jag sa till min kompis när vi skulle träffa den här skumma typen som vi tyckte, kolla registreringsnummer så vi vet vem det är så vi kan kolla upp honom sen. Men det visade sig vara riktiga biljetter vi köpte. Och vi var ju lyriska och sådär. Det är ju fantastiskt. Och jag minns att fansen vi träffade runt omkring, vi stod och liksom ryckte i varandra. Vi ser dem igen liksom. Absolut. Får jag fråga, vad är det som gör att du kom ikväll hit till Skånegatan 90? Ja, det är ju Facebooks. Det är djungeltrumman där. Ja. Ja. Och har du varit på Blickman & Marks grejer förut? Typ Alex Bergdahls föreläsningar och film och sådär? Nej, det är faktiskt inte. Ja. Så att du blev invigd i det också. Du har så mycket att se fram emot. Ja, och kanske också se tillbaka till också om jag hittar allt som ligger ute. Ja, en del finns ute, men Alex Bergdahl är en person som han vill helst inte att man spelar in, utan det ska vara i stunden. Ja. Så jag vet ju vem Alex är, så att, men jag har inte lyssnat sådär aktivt som jag kanske borde göra. Men en liten podd från Alex Bergdahl som blir jättebra. Men som sagt, Let Me Know-podden är ju där du hamnar nu, så att det här blir jättebra. Men tack Glenn, super. Tack själv, kul att träffas och keep on rocking! It's motion time again. I know it'll always win. Motion time again. Hey, I know it's the only thing that keeps us together. All right, yeah, yeah. Kissfesten blir bara hetare och hetare. Och nu har vi hittat en helt unik, inte bara en Kiss-fan, utan en Chris-fan. Och kolla den tröjan. Den här är handgjord, den finns i ett enda exemplar och den sitter på den här förträffliga mannen. Och han har en story, men den spar vi. Se här.